Hej och välkommen till Projekt Camaro igen. Idag har vi förflyttat oss ifrån garaget ut till verkstaden där vi ska titta på något som alla som renoverar gamla bilar kommer att behöva göra. Och det handlar om att få bukt med rosten. Rostiga bultar och andra rostiga delar på en bil, det gör den inte vacker. Så i dagens avsnitt ska jag lära dig hur du behandlar det här, hur du får bort rosten och hur du får dem blanka och fina igen, alla delarna. Och det här med elektrolyt, det är ganska enkelt egentligen. Det handlar om att du har ett labbaggregat som du kör en strömkris igenom och med hjälp av olika metaller, till exempel zink, som då ligger i ett zinkbad. Det säger man kopplar en svag ström genom en ledare och en vätska och en zinkboll som det här. Så får man snabbt tillbaka skicket. Jag köpte ett kit på internet som var komplett. Det innehöll balja, det innehöll ett labbaggregat och flertalet vätskor, zinkbad inte minst. Och sen fick jag köpa till saltsyran lokalt i målaraffären. Men det gick bra. Sen köpte jag även till en annan vätska, gulpacificering, som gör att det blir en lite sån här gul yta som det är på en del av sakerna. Och för att få svarta bultar så fick jag köpa till det här lilla kittet som handlar om att man gör svartfosfatering. Då behöver man lite avfettning och olja. Samt slutligen lite koppartråd som man har för att leda de olika sakerna med. En väldigt enkel sak. Jag har gjort ett antal saker. Du kan se bilder på hur jag har gjort i ordning mina framstolar till exempel. Med underredet och skenor. Jag har gjort ett antal bultar och muttrar. Och kommer fortsätta med det här. Och jag tänkte jag skulle lära ut hur man gör. Första steget är att rengöra rost och ta bort all rosten ifrån metalldelarna. Då använder vi saltsyra. Fördelen med saltsyra det är ju då att det påverkar plåt och inte plast. Så du har en plastbalja som du slår upp saltsyran i. Tänk på att ha skyddsutrustning, andningsskydd, handskar och glasögon och var utomhus. För det sägs att när man väl slår upp det här i en balja så kan sakerna runt omkring angripas av saltsyran. Även om de alltså inte ligger i vätskan direkt. Så håll dig utomhus så att du har bra ventilation. Du slår i vätskan och täcker delarna och skvalpar runt försiktigt. Och du kommer ganska snart att se att det förändras, att rosten försvinner magiskt nog. Och du har snabbt en ganska fin yta. Vi börjar med att koppla in kablarna. Här har vi zinkstenen som material kommer föras över ifrån till våra delar. Den ska ligga i botten. Gärna så centralt som möjligt till delarna. En sak jag noterade, det var det här att ju mindre den blir, den är lite större från början, så får man inte glömma och följa efter med muttern och spänna den. För annars så blir det glapp i kabeln och det kommer inte att ge tillräckligt bra med ström. Så jag stoppar ner den. Nästa del är den svarta kabeln med pinnarna. Som jag sedan kopplar delarna till med hjälp av koppartråd. Jag tänker att vi börjar med den här lilla bulten som är till bromsoket. Och nästa steg är att vira lite koppartråd runt den så vi kan hänga upp den. Den ska hänga fritt. Och sedan är det bara att vira den i metall
stången. Ta lite höjd så att den hänger ner i vätskan ordentligt. Så nästa steg är att slå i zinkbadet. Eller rättare sagt zinkvätskan, man ska kalla det. Och det måste ju vara ända upp till metallerna. Därför är det rätt bra att ha flera dunkar. Hållbarheten ska vara ganska bra på de här vätskorna, sägs det. Och jag har kört en hel del saker hittills utan att behövt komplettera och byta. Så då har vi själva delen i badet. Vi har zinken i. Och nu gäller det att starta aggregatet. Hur mycket du ska ställa in den på beror på hur stora saker du ska göra. Men kör på max volt och sen justerar du ampertalet. Så du ser att det får inte börja bubbla ifrån metallerna, för då kommer du att bränna dem. Då blir det för intensivt bad. Så det är en liten, man får prova sig fram till. Och jag brukar köra ungefär på 1,5, 2, kanske mer om det är stora delar. Just nu är det lite skum i badet efter vi hade hällt upp det. Det är viktigt att zinkbollen inte ligger emot metallen, för då kommer du att bränna metallen så det blir missfärgningar. Men ungefär det här är vad man gör. Man väntar och väntar. Min erfarenhet är att de tider som man säger ofta är alldeles för korta. När jag körde medarna till mina framstolar till exempel, då fick jag köra med dem, jag tror det var 24 timmar. Kör man flera metallföremål samtidigt så tar det mycket längre tid. Så, nu har det gått några timmar och jag har sänkt styrkan som du ser där. Den står på 0,23 och jag körde hellre ett antal timmar extra. För det blir ofta en finare yta när man kör det på lite långsammare och svagare. Så vi ska se hur det blir här nu. Jag ska stänga av den också innan vi tar upp den från vätskan. Här är lite zink som har blivit. Nu ska vi nu ta av den här. Så ser den ut så här. Klart godkänt för lite enkelt arbete. Kanske inte bultar är alltid det man kör mest och oftast, utan man kanske kör lite mer avancerade saker. Men principen är densamma. Och vill man nu gå vidare och till exempel få den lite gulfärgad eller svärtad, så doppar man ner den i nästa bad. Jag är nöjd med resultatet så här långt, så därför behåller jag den på det här viset. Det var allt jag hade att bjuda på i det här avsnittet. Jag hoppas du tycker det här verkar intressant, och då får du gärna gilla avsnittet. Och vill du höra mer om Camaro och speciellt projekt Camaro, så glöm inte att prenumerera. Så får du information när det händer nya saker. Skriv gärna en kommentar också vad du tyckte om avsnittet och kanske något annat som du vill jag ska ta upp. Så tack för den här gången och ha det så bra.